Ja. Så, ha det gött. Hej, hej. Nej, jag fan på gula. Nej, jag var lite igen. Thank you.
ganska olika här i hallen. Vi ligger allt mellan 4 till 12 minuter faktiskt, utan matchen som har rullat 12 minuter i andra perioden. Faktiskt fortfarande 1-0-0. Det är den flickor 0-0-2, Töjdan och Lindesberg. I övrigt så har vi relativt klara ledningar för Tänk på Oskar i 98. Vi har Lindås mot Sala Silverstaden. Vi har i den matchen där det står 5-0 i boka 99 skolan i ledning Tungestad. Och där har vi 5-0 också i den här matchen på centerkorten. Frågan är hur det ska vara Hovås match i flickor 0-1-0-2. Ska vi vinna första målet som matchen kanske rätt om i Axa Floorball Cup. Det var ju inte så jag sa. Och de som har lyckats med det konststycket är flickor 0-1-2, Töjnan och
Lindesberg som spelar och har gjort bra löst. Vi ligger på ungefär 6-8 minuter kvar i de övriga matcherna. Vi har ganska klara ledningar för de lagen som har gjort 4 respektive 5 mål. Så att Täby mot Karlstad, 4 mål mot 1. Och vi har Lindås Waves i en 5-0-ledning mot Sala Silverstaden. Och vi har 5-1 för Skolhamma mot Tungelstad. Silverstaden och jag ser även på Täby.
Karlstad i A-hallen och sen skolan som har den tidigare ledningen i D-hallen. Så inför nästa match som kommer och som rullar igång på 15.30 så blir det gärna en skuldkampen. Det är 20.18 och J20 som står på menyn. Det är ungefär 10 minuter. Se fortfarande häckar. Jag tänkte att du skickade en eller en gång. Det var inte rätt fler fan jag hade hört. Det var inte rätt fler fan jag hade hört. Det är två på häcken. Bra! Slutsignalen ljuder i HJ18.